Nu befinner vi oss i Stockholm och vi ska träffa en mycket intressant man. Följ med här. Raka av med skägget. Eller? Minus 15 cm på armarna. Ska vi raka nu eller? Håller på med poddar. Har två poddar. Känner sig den här podden. Handen på hjärtat podden. Tränar, äter, mår bra, njuter av livet. Då är vi på gymmet i Stockholm i Sundbyberg. Och vi är i Sundbyberg. Vi hade lite svårt att hitta hit idag. Men efter två taxiresor och 40 minuter så kommer vi till rätt ställe. Vi är här med en kille som jag har följt under ett par år. Som jag, ja, men jag inspirerar och motiverar sjukt jävla mycket. Vi gör sånt här. Han får presentera sig själv. Oj. Okej. Okay. Då kan man börja någonstans här med allt det här då. Daniel Dacki. Daniel, fan vad konstigt det känns att säga. Heter du Daniel? Ja, jag heter Daniel, exakt. Det ser. Dacki Savic, skit i Daniel. Dacki Savic. Håller på med kläder, håller på med online coaching. Håller på med poddar. Jag har två poddar. Kändes som den här podden. Handen på hjärtat podden. Tränar, äter, mår bra, njuter av livet. Typ så. Enkelt kortfattat. Ja, men du njuter verkligen av njuter. Ja. Det ser man. Och det är kul att se dig, din sambo eller fru och dina barn. Så att, ja men ni ska få hänga med på att, jag tänker att vi kör ett armpass idag. Okay. Ja men det är fredag. Det är fredag. Det är fredag. Det är disco. Det är discofredag. Disco. Abba och stänger. Sen alla resorna som vi gjorde till USA, det var ju då man började se alla alltså de här jättemaskinparkarna. Ja, det exakt. Som vi idag faktiskt ser när vi är här. Ja, ja. Men överlag så har det byggt min kropp som jag hade, det var med fria vikter. Ja. Och det rekommenderar alla som tränar, det gör förmodligen du också. Ja. Börjat träna. Först och främst fria vikter. Absolut. Och sen kompletterar med maskiner. Absolut. Alltså med fria vikter så får du så mycket mer, du får balansen, du får det, du får det andra, det är lite jobbigare, bättre. Mm. Som ung liksom så här, maskiner är skitdåligt, ja. Maskiner är, du vet, bara så här, men ja, det är inte dåligt med maskiner. Börjar uppifrån, jag vägde 150 och folk tyckte jag var stor, då var jag stor. Sen tyckte folk jag var stor på 140. Ja. Och sen när jag vägde 135-130 tyckte folk också var stor fortfarande. Okay. Och nu när jag kom fitnessfestivalen så kom fortfarande unga killarna och sa, vad stor du är. Ah. Ja, du vet, tänker jag, har gått 30 kilo. Ah, ah. Vad är jag stor? Ah. Men jag väger 120, väger jag. 120. Och jag kämpar inte för att behålla den vikten utan jag äter ganska lite mat så. Mitt mål idag är bara att kunna träna, må bra. Ah. Jag var ju med om ett hjärtstopp som du vet. Kör mycket konditionsträning, mycket promenader, mycket cykel. Okay. Men jag behåller vikten här. Jag handlar så ner till 117 upp till 121. Ja. Tittar på mängden mat jag äter så är det inte mycket. Nej. Utan Oliver och jag äter väl ungefär detsamma. Ja. Det som gör skillnaden är att jag tar alltid en drink innan passet. En drink efter passet. Right. Jag får 200 gram kolhydrater. Så du ligger ändå på kalorier? Ja, 3000 ungefär. Ja. Det är max. Ja, det är max alltså. Ja. Och det är ändå lite. Ja, det alltså, är ja, med tanke på vikten och sen är du ju också äldre så att det är lurs. Nu pratar jag jävligt mycket och det är bara för att jag ska kunna återhämta mig från vänster till höger. En sak som faktiskt har tänkt på länge, och det är länge tänkt på. Jag, det är inte så, jag grunnar inte på det på nätterna, men hur kom du in på träningen? Jag såg att du gjorde tillbakablick för någon vecka sedan med stories från 15-20 år tillbaka till det. Och det var väldigt kul att se, för jag visste inte vem du var då. Nej. Men då kom ju frågan upp i alla fall, den måste jag ställa. Hur kom det sig att du började träna? Alltså jag kommer från kampsportsvärlden. Ja. Så det är min träning från början. Morsan, svartbälter i karate, kampsportsmorsa. Så jag fick mycket stryk som barn. Men då var det karate som jag började med. Mm. Och så körde jag ett par år till och sen så upptäckte jag boxning. Alltså jag upptäckte kampsporter, kampsportsvärlden. Jag testade bollsporter innan, var helt värdelös. Mm. Basket, fotboll, helt liksom. Kom in på karaten, kampsport, boxning, ja, bla bla bla. Och det var liksom...
en stor del av mina unga år. Sen så fanns ju alltid, sen upptäckte man gymmet såklart och kombinerade gymmet. Men kampsporten var 70-80% och sen var lite liksom gymmet därefter. Sen så med åren så det skador det ena och det andra och sen så började gymmet ta över mer och mer och mer. För gymmet kan jag gå till när jag vill, jag kan träna vad jag vill, hur jag vill. Kampsporten, de dagarna, de tiderna, vi kör det eller det. Liksom så. Och då var det så här, min rygg, min axel. Så gymmet blev mer och mer och mer min, liksom, mitt val att gå till. Så. Var det mycket fighter, morsan? Det var envägs fight från hennes sida. Nu har jag fått så mycket vila så nu ska jag prova på de här. Ja, alla tunga vikterna. Ja, okej. Okay. Ja. Hur lång vila brukar du köra i vanliga fall? Ja, men jag brukar köra rätt intensivt så. Ja. Jag vet inte. Eller om man säger så här. Egentligen när man ställer de här frågorna till dig ska man tänka, hur gjorde du förut? Ja, exakt. Eller hur? Förut var det helt annat mindset, ja, annan helt annat. Men det tävlingar, var, ja, det ena, det exakt. Andra. Även om jag vill ha ett bra pass idag så försöker jag ändå hålla ett en timme. Jag försöker köra intensivt, jag vilar kanske 30 sekunder mellan sätten. Kör jag ben eller rygg, tyngre övningar så har jag lite mer vila. Men ja, exakt. Ungefär 30 sekunder, max 40 sekunder. Ja, det är så pass ändå. Men det är också för att ha flåset upp om man säger. Ja, jo. Ibland, oftast ska jag säga till och med. Så blir det för lång vila. Mm. I alla fall för mig. Ja. Senaste tiden, så. Men det... Och det är också man känner sig så här, fan, vad tränade jag idag? Ja, blir det då? Men och det ska du inte vara, utan man ska ju känna hela passen att fan, det, vi har blod i muskeln idag. Ja, verkligen. Det ska kännas i bicep, det ska kännas i bicep. Verkligen. Kom på en jäkligt bra fråga. Du måste välja en. Nu, 2023. Jaha. Som? Raka av det skägget. Eller 15 cm mindre på armarna. Åh! En måste du välja. Raka av med skägget. Eller? Minus 15 cm på armarna. Alltså, skägget är ju lättare att växa tillbaka än vad det är att träna upp 15 cm på armarna. Så jag tar nog raka av mig skägget nu. Ja, raka av. Faktiskt. Om jag får se mitt... Ja, bra. Ska vi raka nu eller? Ja. Om du får ge ett tips till dina följare, vad skulle det vara? Det kan vara träning, kost, alltså vad som helst, livet. Folk är så jävla övertygade om att allting ska gå så jävla bra och så jävla perfekt. Och så jävla liksom, du ska vara så här hela tiden. Och när det är minsta lilla sån så tappar man hoppet om allt. Mm. Men riktigt så är det inte. Livet är upp och ner. Det måste vara så. Det kan inte bara vara liksom upp. Så jag tror att desto mer medveten man är om att det faktiskt kommer gå sådär, desto bättre kommer man kunna hantera de här nedgångarna. Det gäller vad som helst. Shit, hela veckan tränade jag skitbra. De här dagarna var det så jävla dåligt. Jag hade ingen ork, ingen motivation. Det är lugnt. Det är idag och imorgon. Det kommer gå upp och ner. Jag menar, på din nivå, Mr. Olympia, du hade säkert också dåliga dagar. Självklart. Så det spelar ingen roll hur jävla lyckade. Om du har 100 miljarder på kontot, du kommer ha dåliga dagar bra. Det är liksom, jag tror bara att folk har blivit så jävla, när det går dåligt så går det så, ja det är så dåligt. Men det är inte det. Det är jättebra det du säger och jätteviktigt. Och det är det som jag försöker dela med mig. Många säger så här, du är alltid så pepp och sådär. Ja. Jag är inte alltid pepp. Nej, och det är så här, alltså, allting går upp och ner. Alltså, om allting har varit bra hela tiden så blir det ju som ett streck. Och det är ju som om man är död på den här monitorn. Ja. Så är det inte. Nej. Och att man inte jämför sig så mycket med alla andra, utan att man jämför med sig själv. Vad var det för 5 år sedan? Vad var det för 10 år sedan? Exakt. Och vad är vi idag någonstans? Också det här att... Jag tycker jag märker av att
folk mår mer och mer dåligt. Ja. Och varför vi är dåliga och varför vi är deprimerade. Jag tror inte det finns någon sjukdom som heter depression. Nej. Jag har själv varit sjukskriven för depression. Ja. Men jag tror inte det är en sjukdom, utan det är något som är tillfälligt, temporärt. Och det är för att du inte är i livet där du vill vara just nu. För precis. När man är i livet på en plats där man vill vara, att man har det jobbet, man kanske har den relationen, man kanske har en familj, man kanske har barn, man kanske har det arbetet. När man har gjort olika saker, gått olika steg, och man är där man verkligen vill vara, då är det, kan man inte bara vara deprimerad. Nej. Jag kom på en sak till som jag inte hade sett upp, men som jag ändå har tänkt. Vad kommer uttrycket Shurda Life från? Oj, den klassiska frågan. Alltså... Jag har faktiskt aldrig hört dig säga det. Så nej, att, så mycket... Det börjar med som allting annat som typ kan gå viralt eller någonting på nätet. Och var det hur många år sedan som helst nu, 7-8 år sedan, så jag började bara säga Shurda. Det är ett slangord som man bara kastar ut. Det är som ett mellanord. I en mening, så fyller du ut en mening med det ordet. Så det kan vara olika betydelser? Precis. Om man ska konkret bryta ner det så betyder det typ mannen på den jävla gammal turkiska. Mm. Fast hur turkarna hade hela jävla världen en gång i tiden, Europa, så finns ju det ordet kvar i Serbien, det ordet finns kvar i många Bulgari. Det ordet finns lite i alla möjliga språk. Okay. Och i Sverige används det ju mest av invandrarkretsar då, liksom, som slang. Så det är kvar. När jag växte upp som barn så fick man höra Shurda. Det fanns en känd serbisk karaktärfilm som typ de jävla sällskapsresan gubbarna. Han kallas ju för något. Vad kallas han för? Ja, men typ något sånt. Det fanns en serbisk karaktärfilm som kallas för Shurda liksom. Ja. Okay. Och lite sådär. Inte för att det är honom jag baserade det på, utan men det finns en, det finns en liksom, det används lite överallt. Och sen så blev det bara Shurda barbecue. Mm. Och så var det ju Shurda Life som tog mer fart. Sen rider man på grejen liksom. Sen gör man det, säger man det, taggar man det. Så börjar andra tagga det, andra börjar göra det. Ja, men kul. Jag hade en sån här kaffekoppkastning som jag gjorde varje morgon i 3 år. Så folk så att det tar fart. Och det tar fart, det som tar fart, det är den man försöker göra någonting av liksom. Så lite så var det. Men det som jag känner... Som jag känner när jag ser dig och inte pratar med dig innan, nu andra gången vi träffas. Men den här känslan, alltså kärleksfulla känslan, värmen du delar med dig, det är det som jag fastnar för. Jag tror väldigt många lyssnar för. För det är också som så här, den här världen som är idag. Många vill verkligen vara någonting och många har jättemånga tusentals följare, 100 000 följare. Men jag tycker det är en liten klick människor som berör här inne. Ja, men, och det tycker jag är viktigt och det tycker jag att du gör. Annars hade inte vi varit här idag, jag hade inte följt det. Nej, men precis. Det är det som är det viktiga. Att vi berör människor. Verkligen. Och jag är så här. Jag tror att det har att göra med... Jag har aldrig haft som mål att bli Instagram eller bli sociala medier kändis eller stor procent. Det har bara blivit av att man är sig själv. I dagens läge tror jag att folk har det som mål och då försöker de hitta en väg till att bli det. Det vill säga, jag måste vara det här för att det här verkar vara populärt. Jag måste säga det här för att det här verkar... Så då går de fel väg dit. Och då när man träffar dem live, som vi säkert gjort många människor live, och så bara, oj, det här är ju helt annan människa. Det är inte det jag tror. Ja, nej, så här, det händer så ofta. Så att jag tror att det är det som är anledningen till att det blir så där. Men så här, vi som är äkta, vad ska man säga, liksom, det är ju det, vi är ju oss själva. Att vi har haft det där som mål, utan det har bara blivit. Så att, intressant. Det är tack så mycket för idag. Det var riktigt trevligt. Och, pass på att önska dig, din familj och alla som tittar på det här ett gott nytt 2023. Gör saker för dig själva, gör saker för familj och jobba på att bli den bästa versionen av just dig. Ja, passa på, det är ett nytt år nu. Det är ett nytt år. Alla nyårslöften, håll dem 2023.